Kamera. Rullar. Börja! Hej kompis, hur mår du så här idag? Jo tack, det är mycket bättre och det är mycket tack vare dina vänliga ord på den skinande vita himlen med ljus kring pannan som jag har varit i stånd att överge mina smaklösa ärtor. Nu kan jag inte prata med honom längre. Jag förstår inte vad han säger, men det är fan inte svenska. Är det du eller jag som invandrar här? Ja, hur som helst så måste vi visa hur en dag går till för dig här, Nader. Det här kan vi ju inte använda. Nej, då får vi hitta någon annan svenne som vi kan använda. Åh, förlåt, stör jag? Filmar ni? Går kameran? Nej, men jag ber tusen gånger om ursäkt. Jag satt bara ute på balkongen och läste lite Karin Boye. Vi är ju tvillingsjälar, hon och jag, på många sätt. Så mycket smärta och ändå så mycket hopp. Visst gör det ont, men det går över. Vad säger du, Martin? Typ kanon.